välkomna till årets julspex. Det är så att julspex-traditionen är väldigt lång här i Töle. Och det blir inte riktigt jullov om man inte först har fått se ett julspex. Även så i år. Så jag hoppas att ni kommer att njuta av det här spexet lika mycket som vi har njutit av att göra det. Och den här processen, så den börjar i oktober. Så börjar vi bolla idéer. Sen skrevs det manus och musik och så här. Och resultatet av vår process så får ni se här inom kort. Och för idéerna till manuset, för karaktärerna, för sångerna, för koreografin och låttexterna, så står gruppen själv. Och tillsammans med Annika så har bandet arrangerat låtarna och studerat in sångerna också. Jag heter Elias Edström och jag står för manus och regi. Och årets spex har många namn, till exempel Hotel Corvafornia eller En dramatisk jul eller Mordet på Spexexpressen eller Den kommunala julen. Så utan att säga desto mera får jag presentera musik årskurs 1. Varsågoda! Jag var så glad över din personliga utveckling. Blev du inte lite fundersam då min mage plötsligt började växa? Jag fick lite bodyshame av dig. Nå, nu kanske du förstår varför det känns lite lång väg att gå på egna ben. Hade du ordnat med oss i transport? Jo, nej. Det där ser ju ut som en åsna. Fast åsnor är väl inte rosa? Och har knorr? Ja, men så här norrut kan åsnorna se lite annorlunda. Norr? Ska vi inte västerut? Aldrig i livet tänker vi tala skatt och kejsar. Unga södra staten och kapitalismen. Vi skulle skattskrivas, Josef. Inte betala skatt. Nej, nu ska vi inte skivas om skatten. Hur som helst, borde vi hitta någonstans att sova. Exakt. Ursäkta här, Gris. Råkar du känna till något härbärg här i närheten? Jag vet ett ställe där det borde finnas plats. Det är ett hotell här i närheten. Och jag har säkert plats för er båda. Jag menar, alla tre. Jag var just på väg hit med lite mat. Utmärkt. Och en fråga till. Visst är det någon möjlighet att Maria kan få rida på din rygg? Naturligtvis. Men snälla, kalla mig Kitta. Yeah.
fortsätta att rida på. Men om hon är gravid utan att jag visste om det, vem är det som är pappan? Marschalken är så internationell. Han lever i flera tidszoner samtidigt. Tro inte att du lurar mig. Alltså, jag vet inte vad du håller på med. Du försöker skäla julen för oss och behålla den för dig själv. Nu har du nog snurrat i glorian helt ordentligt. Det vill jag inte alls. Jag vill bara hjälpa. Du ser ju själv hur slut julgubben börjar vara. Förr hade han mycket mer krut i sig, men efter att vi öppnade det här hotellet så har han varit helt... Vem jobbar bara en dag om året? Seriöst, vi måste ju överleva resten av året också. Vi har många små hungriga tomtemagar att mätta. Så ja. Dag för dag, ska man inte trivas. Inget bråk, det är bara tråk. Ingen krångel utan hopp. Ja, kaffe. Det kommer. Chico Pinto, Doctor, Corbina Dini, The Shots.
Det är väldigt lugnt va? Men är det inte en stackars kärngosse? Borde det inte vara ute och lussa med Lucia? Usch, den där divan. Allt blir så upptagen med sig själv och med tärna. Att hon knappast märker om det saknas en liten kärngosse. Vad är diva? Hon verkar ju alltid så snäll och glad på TV. Nej, det är bara fejk. Så fort som kameran stängs av så förvandlas hon till en tyrann. Jag hoppas att ingen följer efter. Rum 532 är ditt. Det låter som om Lucia-tåget kunde behöva nytt ledarskap. Tror du de andra kärngossarna kunde få med pepparkaksgubbarna i en kupp? Vi är från Wise Men och uppvaktar varandra kungligheter på deras födelsedagar. Jag och mina kollegor har följt efter den i flera dagar. Men, vart är de andra? Det är en kärnspäckad hotell. Vi har ju senast en fjärntmarschaken. Superkärnan från förra seklet. Mina tindrade tomtar. Och min aftonskärn. Min Venus. Gabriella. Själv är jag julens rockstjärna, julgubben. Rum 853 nu, ladies. Du kan stanna medan du letar. Ja, tack. Men, det är du. Det var det jag såg nyss en mörker och följde hit. Är det du som har det, den här kärnan? Ja, har du förföljt mig? Vem sände dig? Var det hon? Vem hon? Nej då. Vet du vad du skulle komma igång för att se dig? Nej, det är färre människor som vet om att jag är här desto bättre. Men, vänta! Men vart går du? Vi behöver ju ett motiv för att vi är dit. Hej. Kom bara in för att börja med en stund. Skulle man kunna få en varm kakao? Med is i. Kakao? Med is? Naturligtvis. Gregor! Hej alla! Tjena gubbstrut! Och Gabbe, det var en tid sen. Och tomtarna, de bara växer och växer. Snart kommer Kigge in också. Anna hej! Hoppas du minns mig. Jag är lite små lösdrivare som behöver någonstans att sova. Frosty! Bara rundar och rundar för varje år, säger jag. Whee! Hej! Då kan jag ha ett ledigt rum kvar. Vi är så trötta efter den långa resan. Tyvärr har vi inga lediga rum kvar, men att... Ni kan få sova i mitt rum. Gussi! Uppför dig! Du är inte av honom. Trottliga! Jag har plats i svedgarage. Va? Garage? Är du blind? Vem som helst kan ju säga att hon är gravid. Det kan vi sova i ett garage. Grattis. Det kan man ju ha mina kuppar. Första kul med tomtar. Hur känns att ni är pappa till ett barn? Ja, det där med barnets pappa. Det är lite så... Vi tar garage! Ja, men att... Vi gjorde ju om garaget i ett stall för renarna när de började med någon generalstrejk och krävde bättre förmåner till så husrum och sjukvård, så jag vet inte om det är så... Men bra trots allt att ta hand om era arbete. Arbetaren är alltid värd sin lön. Sätt lite på som stall. Tomatsanläggning. Ska vi göra den? Jo, det finns också plats i min säng och min snart. Vem skulle ha sån med dig? Du vet ju att vilken... Undre sängen, så jag måste vara på gul och regn. Hej, sluta med båda. Ni kan ju visa dig själv bara till garaget. Stav. Deras rum. Ja, det börjar nog bli dags för min middagsvila. Middagsvila? Det är ju mitt i natten. Låt oss snarare som en middagsvila. Självklarsaken har ju rest mycket av extra konstant medan tidsordnans språk nästan bara... Och så har jag konstant jetlaggar också. Godnatt, Gus!
borde gå och sova för att vi har ju julmiddagen i morgon. Kom älskling. Nå, ska vi ta en sista shot soffran innan vi går och lägger oss? Det låter bra. Jo, vet du vem det är, vem det verkligen är? Jag vet vem det är, vem det verkligen är. Vi ser vem det är, vem det verkligen är. Måste du veta vem det är, vem det verkligen är. Det var fan, det var fan, det var fan, det var fan. Det var så att barnen inte på vad vi var. Om du vill vara passa, får du kämpa dig. Vill du vara delaktig, får du lyda mig. Jag vill bara veta, om man är släkt eller ej. Fortsätter du fråga, säger jag hej. Så det borde nog gå. Jag med. Om pressen och polisen kommer hit så vill jag inte stanna. Jag måste också gå. Jag måste leta efter de andra. Hej, stopp! Ingen går innan vi har rätt ut vem som mördat Skinka. Men inga män. Men Josef, måste du ställa till med kalabalik? Kan vi inte bara ringa polisen? Vad, polisen? Här behövs ett kompetent detektiv. Ja, jag kan nog ringa. Nämligen mig. Nå, vem var den sista av sig skinkan när det slog det du pumpade i åror? Ja, vi tog en sista saffranshot. Vi sa det för det. Aha, misstänk nummer ett. Kärnor! Skinkan har en stor mun och du ville visst kunna rika upp det. Var har du gått i min? Ensam i mitt rum och sov. Men, inte skulle jag någonsin mörda en oskyldig gris. Aha. Ensam i ditt rum utan någon som kan stärka ditt berättelse. Det var lämpligt. Och du, den visa mannen, du kanske strangulerade Skinka med krökelse. För det första, jag är en vis man, inte den visa mannen.
Vi är faktiskt tre som grundar leveranstjänsten. Bortförklaring bara. Ställ upp här. No, han är säkert svart. Ingen av er jobbar inom köttindustrin. Ja, vi är säkra. Nå, alla brott begavs av någon med ett tillfälle och motiv. Men vem har det starkaste motivet? Bridge! Vi ville kanske ta över rollen som julskinka som vi vill med något annat. Jag kanske är intresserad av lite mer ansvar under julen, men julskinka är inte jag vill bli. Precis som tomtarna. De brukar alltid hitta på hiss och kela ner sådana snögubbarna. Ja, det är ganska snällt. Ni ville kanske sabotera julen. Varför skulle vi mörda skinka? Jag vet om jag skulle mörda någon. Skulle... Vad Greger menar är att vi båda var så. Dessutom har skinkan alltid varit snäll mot oss. Vi pratar om Gustav där borta. Man vet aldrig vad han gör när han får sina info. Ursäkta, herr Kalmarsson. Vad gjorde ni igår kring midnatt? Ja, jag satt på väg. Var dagen på väg från min borg till Fredrikshamn? Jag skulle träffa kadettkårens skola. Och till och med Fritzum Neovis var på väg. Han såg så till att jag blev reglerad. Vad babblar du om? Jag menar, var var du igår när mordet skedde? Vilka mord? Han har mördat Fritzum Neovis! Nej! Skinkan! Han skinkan mördat Fritzum Neovis! Nej! Vad var det rätt då? Han vet knappt var han är, eller ens vem det är frågan om. Hur ska han kunna mörda någon? Ja, det står inga stilgubbe Gabriella. Julgubbe. Du var kanske rädd att kinkan skulle avslöja ditt affär med grinchen. Jag visste det! Nej, jag vill bara... Försök inte! Jag ser nog hur du ser på grinchen och hennes gröna färger och stora fina leende. Men skärp dig, inte har vi nu en sån affär utan en business deal, en
ända sedan jag öppnade hotellet så har julgubben inte orkat på samma sätt. Så jag erbjöd mig bara för att hjälpa till lite och köpa julklappsutdelningen för hans del i år. Jag håller med. Det blir ganska svårt att hålla reda på vilka som är stygga och vilka som är snäll. Men du vill ju stjäla julen. Stjäla? Aldrig i livet. Jag är varken tjuv eller mördare. Ja, men då återstår endast Gabriella. Skinkan ur vägen skulle ha haft ett ledigt hotell att hyra ut i ditt hotell. Du verkar ha temperament för sånt. Va? Vad ska det där? Vad ska det där betyda? Jag skulle aldrig ta mig av en gäst. Kanske du borde undersöka Mikael lite innan du anklagar oss för mord. Men det var en god idé. Men här är ett bitmärke. Och här är till. Men vänta, här sa jag så mycket skicka som helst. Jag tyckte jag såg ekonsmygga på kvinnorna. Nå, jag får söka på hans smörgås med jag och Gabbe. Ja, vanligtvis är det ju smörgås med ost, men nu råkar vi ha lite kött. Jag tycker också att det var också lite konstigt att det var stod framme sådär. Herregud! Håll och borta med en av våra gäster! Det blev åtminstone en god gris i alla fall. Det var det väl samma kött som vi har till frukost. Kanske. Aha! Det är alltså Fritjur Nihovis som har mördat Skinkan. Nog om din skolföreståndare! Men... hur kunde Skinkan den vara kall? Nåja, det kan ju hända att jag fått med mig en nattbit efter vårt glas. Men Skinkan resisterade. Och här bjöd det själv. Jag skulle aldrig frysa ihjäl en ben. Dessutom, senare på natten så såg ett ljus utanför mitt fönster. Kom man gick hit. Och det kan bara att vara i kärngåsen. Va? Jag vet att jag inte har mördat någon. Eller, men nog ja. När jag kände doften av rökt kött så blev jag ju tvungen att smaka lite. Jag kan förklara. Det här hotellet har en väldigt speciell doft. Så när jag såg, så jag ville liksom skapa lite julstämning med rökelse. Och jag tänkte att när jag såg Skinkan ligga där ute så tänkte jag att allt kött är ju godare om man röker det. Jag skulle just smaka en bit när jag hörde fotsteg närmast så jag smet tillbaka upp i mitt rum. Fast de enda som inte verkar ha smakat på Skinkan Josef och Maria. Och fältmarskalken. Ah, madam. Jag tappade mina tänder igår när jag skulle till toppen. Rätt som det var kom det en björnarke. Vi kämpade så slåddes länge. Men sist fick jag ett stadigt jag började röda mig. Och så gjorde jag så mycket till så. Och en till. En till. Allt var jag. Och då måste de vara fast. Vad är det här? Här är ett ord som det står. Haha, en ledtråd. Bästa läsare, jag är julskinkan. Varje år bring julsammans familjer utav världen för att äta upp med. Har du någonsin funderat på hur vi varje år kan äta julskinka, men följer det och finns det fortfarande skinka kvar att äta? Jo, för då jag avlider, vilket händer ganska ofta, så är det bara att äta upp all mitt kött, lämna benen framför brasan, och så färgade det har jag uppstått som en livslevande skinka. Mitt riktiga namn är Tang Grissner och på mitt förra jobb var jag den som drog ut Torsbank. Inga rätter. Du blir stackars skinkan. Han måste säkert vara i Hallheim nu. Hur gick han så att rädda mig vår skinka? Skinkan lever! Aj, vad hård ni kramar.
rädda upp mig. Jag kände mig lite seg igår. Vad jag har svårt utgår. Vilket du är. Ja, det är lärare. Vi menar ryggarna, Rebbe. Vad skönt! Då behöver ingen ringa polisen. Det har varit helt för intensivt. Reach. Skulle du kunna dela ett paket i alla fall? Jag orkar inte alls så. Jag tycker att jag skulle hellre borde ta hand om hotellet och gästerna. Det var på tiden. Nu är det min tur att ta över julen. Ah, det kommer bli så bra! Jag ska dela ut presenter åt alla barnen. Men bara till alla barnen. Avbrytning, och julafton ska heta Grinchafton! Vänta nu hit. Sätta i backen. Jag kanske löste ut mordet, men det stora mysteriet står ännu kvar. Och Maria utan att jag visste, Ravid utan att jag visste om det. Vem är det som är pappa? Ja, det är en ganska svår fråga att svara på. Va? Nå, vad heter han? Är han större än mig? Är han starkare än mig? Är han roligare än mig? Är han snyggare än mig? Nå, han är ganska stor och väldigt mäktig. Man skulle även kunna säga allsmäktig. Du vet, omnipotent. Omnipotent? Visst är det! En stor tuff muskelknutte. Var träffades ni? Var bor han? Det där är också svårt. Alltså, han bor typ överallt samtidigt. Man skulle till och med kunna säga att han är i det här rummet med oss just nu. Va? Va är det nu? Du? Josef! Det är som Maria försöker säga att det är Gud! Va? Men Gud finns det väl på riktigt? Ja, det var så han presenterade sig för mig när han bad mig om att fråga Maria om hon kan bära på en frälsare. Frälsare? Nej! Ska det bli pälsformare av pojken? Nej, Maria, vad har du gjort? Jag vill inte flytta till Nykarleby! Alla kommer att komma ihåg oss för det här. Och dessutom så kan jag ingen mot dras mot starka och mäktiga män. Ja. I sådana fall har jag också något jag vill berätta om dig. Va? Jag har bestämt mig för att bli kommunist. Eftersom du stal mitt första barn, tänker jag bära det som ett minne i ditt efternamn. Från och med nu får ni kalla mig Josef Stalin. Det här var en jätteromantisk jul, Johan.